Vi ska göra ett så kallat albumgig. Det kanske ni har läst om i tidningarna. Och när ni köpte biljetten. Så att det är vad ni förväntar er. Ska vi göra det då? Ja! Ja, det ska vi. Vi ska spela en rökare i kryssen. I krysset. Vi ska spela det från A till Ö. Det vill säga från låt nummer 1 till låt nummer 11. Det är 11 låtar. Förr i tiden gav man ut sina låtar i ett album. Först hette det LP. Sen hette det CD. Och det gör det fortfarande. Det var förr. Thorsson gör det fortfarande. Vi ska börja då med den låten som vi brukar normalt sluta med. Nämligen Öresundstvist. Är ni beredda? Presentera bandet. Ska jag inte heller göra här. Utan vi bara kör ett litet uppehåll nu. Och så väntar vi på att refrängen ska komma en gång till. Och då ska ni vara med. Och sjunga. Är ni med på det? Jag räknar. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Färjan går över Öresund. Lite samma båt som sist. Kaptenen han är glad och runt. Om vi får oss i båsen sist. Man spelar hamburg och det gäller båt, man är batterist. Alla klappar takten och ingen har frist. Med Öresundstvist, med Öresundstvist, Öresundstvist, Öresundstvist.